5 små apor klättrade i trädet och reta krokodilen. Det var 1, 2, 3, 4, 5. Så kommer krokodilen. 5, 1, 2, 3, 4, 5. 5 små apor klättrade i träden, reta krokodilen, blä, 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 du kan inte ta oss. Tyst i träsket simmar krokodilen. En, två, tre, fyra. 4 små apor klättrade i trädet, reta krokodilen, blä, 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 du kan inte ta oss. Tyst i träsket simmar krokodilen. Adå! 1, 2, 3 apor klättrade i trädet, reta krokodilen, blä, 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 du kan inte ta oss. Tyst i träsket simmar krokodilen. Adå! 1, 2 små apor klättrade i trädet, reta krokodilen, blä, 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 du kan inte ta oss. Tyst i träsket simmar krokodilen. En liten apa klättrade i träd, reta krokodilen, blä, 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 du kan inte ta mig. För tyst i träsket simmar krokodilen. Tyst i träsket simmar krokodilen. Han är mätt i magen.